Hola, Tratón. El Hablo. El Tratón. Consideran for Engla. Okay. They are all. Other. X plus E. I parentes. I quadrat. Sutraerme. 6x plus E. I quadrat. I parentes. Okay. Den här är kvadreringsregeln. Då har vi x upphöjt till 2. Addera med 2. Multiplicera med det första. Multiplicera med det sista. Och sen addera med y upphöjt till 2. Sen negativ för parentes. Så vi har negativ 6x. Då ändrar vi den. 6x är positiv från första början så blev det negativ. Detsamma med y upphöjt till 2, det blir negativt. Så har vi, den här är 0. Så har vi x upphöjt till 2. Addera med 2xy. Subtraherar med 6x. Det är b. Vi har parentes, x plus 6. Och sen parentes igen, x minus 6. Och sen vi har subtraherar med 36. Och det här är konjugatregeln. Vi har exakt samma tal inuti parentes men motsatta tecken på den andra termen. Så vi har x upphöjt till 2, alltså dom bara. Och sen subtraherar vi med 36. 6 multiplicerar negativ 6 och sen subtraherar med 36 igen. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 72. Och vi tar c. Vi säger c. Är x upphöjt till 2, subtraherar med x minus 6 i kvadrat. Oj, vad har hänt nu? Då var det sådär. X min x subtraherar med 6 parentes kvadrat. Okej. Då har vi x upphöjt till 2. Vi behöver inte göra någonting. Men den här är en kvadreringsregel. Så jag skriver ju först en stor parentes så här. Jag tar det sista. Den här negativ här tar jag sist. Förenklar jag sist. Okej. Då har vi x upphöjt till 2. Den minus eller subtraktion där. Så har vi också subtraherar med 2. Multiplicerar med det första term. Multiplicerar med det andra termen. Adderar med 6 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2. Nu kan vi ta bort parentesen genom att ändra alla tecken. De som är inuti parentesen. Så vi har negativ x upphöjt till 2. Nu är det negativ så har vi positiv 12x. Så har vi negativ, positiv där, så vi har negativ 36. Och då är den här 0, så har vi bara 12x nu då, minus 36, eller subtraherar med 36. Vi tar det d. D. D säger så här, 25x. Subtraherar med inte x, det var 5. Subtraherar med x. Multiplicerar med 5. Adderar med x. Så det här är konjugat. Så har vi 25x. Subtraherar med. Det är också lång parentes därför att vi måste multiplicera först. Så har vi den blir det 25 och den negativ x upphöjt till 2. Så har vi 25x. Subtraherar med 25. Adderar med x upphöjt till 2. Därför att vi har negativ utanför parentesen. Så om man gör rätt ordning nu då. X upphöjt till 2. Adderar med 25x. Subtraherar med 25.